Då ska jag gå över här och presentera nästa talare, Jonas Romal. Han är kirurg från Varberg och han är även organist och han är korallrevsakvarist. Men han kommer att hålla om nybörjarakvaristik i alla fall och han kommer att hålla det i ungefär 30 minuter. Det kommer 10 minuter i frågor. Jag vet inte hur Jonas vill ha, om han vill ha frågorna kommande allt efter, det får han säga. Men det får du styra själv. Du har ungefär 40 minuter på det. Ja, tack för att jag får komma och prata om det här som vi alla brinner för, korallrevsakvaristik. Och jag kommer att hålla mig till en ganska grundläggande föreläsning då, som David har önskat. Och om man bara går till mig själv då, vad är det som fascinerar oss i den här hobben egentligen? Vad är det som gör att vi sitter här och ägnar många timmar av vårt liv åt det här? Så är det ju säkert skönheten och mångfalden i ett korallrev. Ekosystemet är ju helt fascinerande med så otroligt många arter på så liten yta. Och det är säkert fiskarna, det kanske var det som fick mig att börja för 25 år sedan när jag såg en clownfisk. Men sen till slut så blir det nog ändå korallerna som kanske får oss att stanna kvar i hobbyn. Det är lite grann som trädgårdsmästarens träd och buskar. Så att väldigt mycket av korallrevsakvaristik tycker jag det är hur vi får korallerna att trivas. För lyckas vi med det så får man ju egentligen med det andra på köpet. Korallen är ju den mest krävande organismen som vi har i våra akvarium. Så att jag tänkte prata lite om korallen först då på en ganska enkel nivå. Det är ju ett djur som de flesta såklart vet här inne som då behöver äta. Som alla organismer. Men de har ett problem. Korallen lever i en oerhört näringsfattig miljö. Med väldigt lite mat. Så att den måste utveckla två olika system för att äta. Hängslen och livren på samma gång kan vi säga. För att klara sig då. Det gäller de flesta koraller i alla fall. Och då så har ni säkert, känner de flesta till då, att det ena sättet är det mest naturliga, intuitiva, att de helt enkelt äter plankton. Och då är det zooplankton de äter, alltså frisimmande kräftdjur i havet. Fytoplankton är ju frisimmande alger och det äter de ju inte då. Å andra sidan äter zooplankton fytoplankton, så där är ju näringskedjan sluten. Men det andra sättet de äter på som är det viktigaste, det är att de får mat via en alg som lever inne i dem. Och den algen heter ju, kallar vi för zooxantell. Och zooxantellen, när den utsätts för solljus så bildar den ju energi via fotosyntesen och en stor del av den energin går över till korallen. Och ljus, det finns det ju gott om, så att det är ett säkert sätt att inte svälta ihjäl då. Schematiskt så ser det ju ut så här då. Och vi har ju zooxantellen där som på något sätt då blir hjärtat i korallen. Och jag tycker att det kan liknas vid det att zooxantellen är verkligen livslinan för de koraller som har zooxanteller. Men det finns en fördel till. Förutom att korallen har nytta av zooxantellen så har ju zooxantellen nytta av korallen också. Och därför att när korallen, likt ett djur, äter så utsöndrar den avfallsprodukter i form av ammonium och fosfat till exempel. Och ammonium och fosfat är mat till zooxantellen. Zooxantellen får ju även ammonium och fosfat ifrån havet. Här nere, alltså det här i vattnet. Men det är ju en bristvara som jag sa för en stund sedan. Så att det är ett sätt för zooxantellen också att överleva då. Att den bor inne i korallen och får sin ammonium och fosfat den vägen i första hand. Förhållandet mellan de här två sätten att äta är ungefär så. Med en del variationer naturligtvis mellan arterna, men ungefär. Och 80% via solljus och zooxantell kan till och med vara nästan 100%. Vi vet ju det som akvarister att vi matar ju inte våra koraller så ofta eller inte alls ibland. Och vi får dem ändå överleva. Så korallen kan säkert anpassa sig och nästan gå på 100% ljus. Och det är tur för oss, för annars hade vi nog inte kunnat ha koraller överhuvudtaget. För att mata koraller med bara plankton, det blir väldigt komplicerat. Och lätt att man skitar ner vattnet och så. Så det är bra. Så zooxantellen i sig då, som jag sa, det är ju en liten dinoflagellat egentligen och den lever alltså inne i korallen. Och det visar den här bilden till höger och zooxantellen är brun, det här är ju skåpmat för många, men det är det som gör att korallen har en brun grundton.
Och egentligen har ju nästan alla koraller en brun grundton. Hur färgerna de än kan se ut så finns det ju liksom en grundton av brunhet under, och det är så santellen då. Så santellen, den måste då en gång för alla ätas upp eller tas in av korallen. En process som kallas för fagocytos då, att korallen på något sätt innesluter den här zooxantellen. Och sen är den där inne förhoppningsvis då en gång för alla. Men om inte den här zooxantellen är rätt för just den korallen, den kanske inte bildar tillräckligt mycket energi och så, så kan den faktiskt byta till en annan zooxantell som är mer anpassad till den miljön då som korallen lever i. Allt för att korallen ska överleva, kan man säga. Och sen, och det sista har han sagt, att det är en dinoflagellat då, zooxantellen. Det vet ni marinbiologer mycket bättre vad det är, men det är i alla fall två små flageller som den kan simma med. Men när den är inne i korallen så tappar den de flagellerna, för där har den ingen större nytta av att kunna röra sig. Så santellen då, det är ju livsviktig organism då för korallen, så den behöver kunna adaptera sig för att det ska bli så bra som möjligt för korallen. Och om man till exempel har ett väldigt starkt ljus på en SPS-korall, så vet många av erfarenhet att den korallen blir ju ofta väldigt ljus och inte riktigt lika brun, och det beror på att zooxantellen kan ju då nedreglera sig, den behöver inte vara lika effektiv då. Men ju mindre ljus man har, desto mer zooxanteller behöver byggas upp, och desto mörkare eller brunare blir ju korallen följaktligen. Och den adaptationen då, den sker hos nog alla koraller man köper, för när man köper en korall så byter den ju miljö till 100% sannolikhet. Man kan ju inte ha exakt samma ljus i två olika akvarium. Och då måste den här zooxantellen förändra sig eller adaptera sig. Det tar lång tid. Jag tycker det stämmer med vår erfarenhet att det kan ta flera månader. Det kan ta till och med ett år ibland innan en korall riktigt har adapterat sig. Och ibland lyckas den inte, och då kanske den dör till och med. Fast det är ganska ovanligt. De flesta klarar ju faktiskt adaptationen riktigt bra. Nu då lite grundläggande akvariekemi. Och jag har lovat Lasse också att det blir inga mycket få formler. Det blir på en grundläggande enkel nybörjarnivå, men man måste kunna lite akvariekemi då som nybörjare också för att förstå alla de här ämnena vad vi pratar om. Och vi börjar med näringsämnen då, så är det förutsättning för allt liv. Inget ekosystem, akvarium eller överhuvudtaget kan överleva om det är helt fritt från näringsämnen. Och näringsämnen är ju kväve och det är fosfor. Och vi pratar framförallt om nitrat och fosfat då. Det är ju de ämnena som man då som nybörjare kommer att höra direkt, och jag kan säga att det är egentligen de som är intressanta. Och kväve, det används till exempel till proteinsyntes inne i korallen för att bilda olika nya enzymer och proteiner. Och fosfor behövs för att bilda nya cellkärnor eller skapa ett nytt cellmembran runt korallen för att den ska trivas, eller cellen. På ett korallrev så råder otroligt låga halter av nitrat och fosfat. De här värdena är väl kanske lägre än vad vi ändå ser, men skulle höja nitrat kanske i 0,2, det står 0,02, men det har man uppmätt på ett visst rev här, fosfat 0,02. Så det råder oavsett väldigt låga värden på ett korallrev, men dock inte noll då. Kvävets kretslopp, de här två olika näringsämnenas kretslopp ska bara dra kort också. Det är lättare att fortsätta diskussionen sen. Vi har ju våra proteiner, fiskavföring, döda djur och så vidare. Organiskt material helt enkelt som bakterierna äter, det är ju mat för bakterierna. Och när de äter på den här organiskt döda maten, då frisätts ammonium som en biprodukt. Och det är giftigt, så det måste tas om hand om i systemet på något vis. Och då har ni ju den kända processen vi kallar för nitrifikation. En annan specialbakterie som oxiderar ammonium till nitrat via nitrit. Och då har man nitrat kvar, och det är inte lika giftigt, men det måste ju ändå på något sätt gå vidare så att det blir en cykel, och då kommer nästa specialbakterie då som reducerar nitrat till kvävgas, och det är en syrefattig, eller den processen kräver syrefattighet för att fungera. Det här är ju inga konstigheter. Fosfor har ett mycket enklare kretslopp, den har ingen gasform till exempel, så att det är samma sak då, att vi har mat, döda djur, så vidare, bakterierna äter upp den här maten. Frisätter då fosfat som en biprodukt. Fosfatet har några olika vägar att ta vägen. Och bland annat kan fosfaten återföras som organiskt material i form av bakterier och alger som äter fosfat. Eller så kan fosfaten rent kemiskt bindas till kalksubstrat som är i viss mån en pH-beroende process. Då. Och sen vad innehåller då själva saltvattnet, som ju kanske då nybörjaren, det är väl det första han undrar, vad egentligen går det bra med vanligt bordsalt.
Ja, man kommer en liten bit. Saltvatten innehåller ju i stort sett 70% natriumklorid, borsalt. Det är det mesta. Men näst mest är det magnesium, det är riktigt mycket då, 1350. Och så är det kalcium, tredjens mest. Och sen är det karbonater. Det är de här ämnena som det finns mest av, kan man säga. Sen har vi då mikroelement eller spårelement. Smugit sig in ett fel, kalium ska egentligen stå där, men det skiter. Det är i alla fall massor av, det finns 70 olika element som räknas som mikroelement som finns i så låg, jättelåg koncentration. En del av dem behövs, en del av dem finns där bara och behövs antagligen inte. Men det intressanta är kalcium och karbonat, så vi kan hålla oss till det egentligen om man väl ska förenkla det här då. Och varför är det det? Jo, det är för att det är de två ämnena som förbrukas i ett akvarium, och det gör de egentligen nästan från dag ett, i alla fall rent teoretiskt, fast sen är det ju olika förbrukning. Och i viss mån är magnesium intressant. Det förbrukas mycket i början, men sen så är förbrukningen låg på magnesium. Väldigt låg, men inte noll. Så egentligen, om man ska förenkla det, så är det kalcium och karbonat som är det intressanta då, som även en nybörjare måste ha koll på från början. Och varför förbrukas det då? Jo, då är det ju så här att vi har vatten här, och så har vi fria kalciumjoner och fria karbonatjoner som finns löst i vattnet. Och när en korall här vill bilda sitt skelett, vilket den ju vill när den ska växa, då gör den det på det här sättet att den förenar en kalcium och en karbonatjon till kalciumkarbonat som är kalk. Så svårare än så är inte det, är väl den enda formen man ska ha lite koll på. Det är alltså bildningen av kalk som sker hela tiden i koraller, framförallt när ljuset är på då. Så det är en anledning till att kalcium och karbonat tar slut eller förbrukas i ett akvarium. Karbonaterna har en funktion till som är jätteviktig, och det är att upprätthålla rätt pH-värde. Vi hörde här om bläckfiskar, de ska 8,1 i pH kanske och så. Det ligger ju på ett pH runt 8, och för att ligga kvar där så är det tack vare de här karbonatjonerna. Vi har vätejoner i vattnet, och det vet nog de flesta i alla fall att vätejonerna, om man har många sådana, så blir det lågt pH och surt vatten. Och då tar karbonatjonerna om hand om en del av de här vätejonerna och därmed stabiliserar pH och höjer det. Så det är den andra viktiga funktionen karbonaterna har då. Så det går inte slarva med karbonater. Och då ligger vi någonstans automatiskt kring det där pH-värdet. Och för att eftersom karbonaterna är så viktiga, så har vi ett speciellt sätt att mäta dem på. Och som tur är så kan vi hobbyakvarister mäta det väldigt bra, får man nog säga. Tillräckligt exakt i alla fall. Och mängden av karbonater, det är helt enkelt summan av alla karbonater i vattnet. Det är karbonathårdheten, det vi mäter med salifert och så vidare. Sen är det inte riktigt sant att det är bara det vi mäter med till exempel ett saliferttest, men det kan vi hoppa. Havet har 7 i KH, men det här är väl ett av de proven som vi medvetet vill avvika lite från havet. Vi vill inte härma havet just här, utan vi ligger medvetet högre i KH. Och det beror på att vi till exempel har ofta mer koldioxid i ett akvarium än vad det finns ute i havet, så att vi får lägre pH. Då kompenserar vi det lite grann med att ligga lite högre i KH. Det är ett bra målvärde, tycker jag. Och sen då kalkbildningen, jag har redan sagt, det är en väldigt enkel reaktion, kalcium plus karbonat. Och ni ser att syftet med den här bilden är bara att tala om att kalcium och karbonat bildas, eller kalk bildas i relationen 1:1. Det går åt lika mycket kalciumjoner som karbonatjoner för att bilda ett korallsklett ungefär. Och eftersom det är så, så när ni då ska tillsätta kalcium och karbonat, som man måste börja med nästan dag 1, då tillsätter man ju i samma relation då 1:1. Det finns två sätt att göra det på, egentligen tre, men jag tar de två vanligaste. Det ena är kalkreaktor, som ju är ett sätt att man löser upp helt enkelt kalk så att det frisätts i relationen 1:1. Eller så köper man salter som innehåller kalcium och karbonat, och så har någon räknat ut vikter och annat på det där, så att det blir precis samma sak. Båda metoderna tillsätter kalcium och två bikarbonatjoner. Kemiskt budskap till den här bilden är ju då att metoderna är identiskt kemiska. Det spelar ingen roll vilken man väljer, man kommer få samma tillsättning av de här jonerna. Det finns andra skillnader däremot, som praktiska och ekonomiska och så. Sen nu till sist då bara lite om akvaristikens byggstenar, som kanske är lite mer konkret avdelning då. Jag tycker att man kan dela in det i de här tre grupperna, ljus, cirkulation, vattenrening. Och ljus då, jag har redan talat om att anledningen till att vi vill ha ljus, det är ju egentligen att zooxantellen ska trivas. Det är ju den
som ska bilda energin till korallen, så vi kan omformulera frågan: vilket ljus vill korallen ha till vilket ljus vill zooxantellen ha? Det är en samma sak. Så tittar vi då på hur det ser ut i naturen då, så har du här till vänster en, så här ser solljuset ut ungefär, att alla våglängder är ganska lika representerade. Och vilka av de här våglängderna tycker zooxantellen om då? Det är ungefär så här, att zooxantellen fotosyntetiserar som bäst när den får blått ljus och rött ljus. Den är inte speciellt intresserad av det gula och gröna ljuset. Det har inte så stor biologisk aktivitet. Så att då borde ju det här spektrat vara det bästa om man vill ha ett ljus som flörtar så mycket som möjligt med en zooxantell. Och det stämmer också. Men så finns det en liten varningsflagga på det röda. Visserligen ger det röda ljuset också fotosyntes, men det röda ljuset kan man, om man uttrycker sig lite slarvigt, bränna zooxantellen. Det blåa ljuset, det kan zooxantellen skydda sig mot genom att utveckla solskydd, men den kan inte skydda sig mot rött ljus. Det har man visat experimentellt. Så att för mycket rött ljus kommer döda zooxantellen och leder då till korallblekning. Och då kan man sammanfatta de kraven eller göra en kompromiss, och då gör vi så här: vi tar mycket blått ljus, för det vet vi att det stimulerar fotosyntes och solskyddsfaktorbildning. Vi ska ha lite rött ljus, för det är bra för zooxantellen, men försiktighet med det röda så man inte bränner zooxantellen. Och sen vill vi ju ha gult och grönt lite grann för det estetiska. Vi vill ju att en gul fisk ska vara gul och en grön fisk ska se grön ut, så att de färgvåglängderna behövs ju också då av estetiska skäl. Och då blir det ungefär den här kurvan. Jag kryssade för märket där borta, han hann inte se vad det var. Men de flesta ramper ser ut ungefär så här, och sen kan man ju finjustera det lite grann. När det gäller ljus då, så ska det här bli lite skåpmat, så det tar ganska fort. Det finns ju tre ljuskällor som de flesta känner till, och metallhalogen är ju den ena. Och det här är mina personliga åsikter lite grann vad som är bra och dåligt med dem, men de flesta är överens om att metallhalogen som fanns förr, det är ett väldigt vackert glitter, om man nu tycker det är fint, men den stora nackdelen är ju värmeutvecklingen, och den utstrålar också infrarött ljus, som ju då inte bara värmer för att lampan är varm, utan den har en strålningsvärme också, så den värmer ju upp föremålet i vattnet ungefär som en mikrovågsugn, så att vattnet blir ju uppvärmt på ett negativt sätt då. Så är de ganska stora, otympliga och så där. Sen har vi lysrör då som kom sen, och det är ju jättebra ljuskälla för korallen. De trivs alldeles utmärkt, och inte minst tror jag det beror på att de belyser korallerna väldigt jämnt. Så man får en fin tillväxt i alla riktningar, och man får inte några zoner som dör på grund av att de inte får de här våglängderna till sig. Men de har inget glitter, det är en smaksak. Om man nu vill ha det så blir det en nackdel. Och kanske ändå relativt mycket värmeutveckling även från lysrör. Man säger då, men bättre än metallhalogen helt klart i den aspekten. Och så har vi då lysdioderna till sist då, som Lasse kan mycket mer om många andra. Men i alla fall, det ger ju mycket mer ljus per watt, och det är ju det som är den stora grejen med det. Så det är ju billigt i drift, man får mer ljus, det är mer ekonomiskt. Men nackdelen kan ju vara, i alla fall har varit, att det är lite svårt med spridningen. Man får alltså risk för att man kan få skuggningar och områden i akvariet som får inte alla de våglängder som just den korallen vill ha, så att vi har sett att man får döda korallzoner och så. Det är ett problem som man delvis har löst, men kanske inte riktigt än med alla ramper. Ja, och sen är de dyra att köpa in fortfarande om man inte är smart som Jörgen och hittar billiga prisalternativ. Men är man lat som jag så köper man det dyrast och blir fattig och får problem. Det går inte bättre för er. Cirkulation, den andra byggstenen inom akvaristiken då, vi har ju tre typer av cirkulation. Det laminära flödet, som ju i princip alla akvariepumpar åstadkommer, att det bara blåser i en riktning rakt fram så. Vågrörelsen, när vattnet går fram och tillbaka så här, och så har vi det här turbulenta flödet då, när det går hit och dit. Jag tror att det är bra om man har alla de här tre sorterna i akvarium. Förr så var det ju i princip bara laminärt flöde som man kunde ha. Med de gamla modellerna pumpar med ett smalt munstycke som bara blåste rakt ut. Och då ska vi se. Och sen har cirkulationen, det var olika typer av cirkulation, och så är det funktionen då på cirkulationerna. Och då är det ju att först naturligtvis befrämja gasutbytet över vattenytan. Man vill bli av med koldioxid, man vill dra ner syre, och det blir som akvariets lunga kan man säga.
i den här funktionen såklart. Och den andra är att man, korallen kan inte flytta sig, inte de flesta i alla fall, så att maten i den form om vi nu har mat, plankton, så får ju maten komma till korallen och tvärtom. Och då är cirkulationen viktig. Och där är det vågflödet som har bäst funktion. Där är inte det laminära flödet kanske så effektivt på att transportera mat till korallen. Det blåser liksom mer förbi. Och sen har vi då det tredje som är viktigt med cirkulation, som är en jätteviktig del. Och det är att det ska göra så att det blir ett lagom tjockt slemlager runt korallen. Och då är det så att runt varje korall, så, eller korallpinne, så finns det ett litet lager av stillastående vatten och slem. Och ju kraftigare cirkulation, ju tunnare blir det här lagret, och ju tjockare cirkulation, eller mindre cirkulation, ju tjockare blir lagret. Blir lagret för tjockt så kvävs korallen, för via det här stillastående skiktet ska ju transporteras koldioxid, syra, aminosyror och allt möjligt fram och tillbaka. Och så det måste vara lagom tjockt, och blir det för tunt, ja, då skadas korallen rent mekaniskt. Så att det får det inte heller bli. Den laminära flödet tycker jag erfarenhetsmässigt kan ha då risk för att ge det här mittenscenariot med för kraftig cirkulation och för tunt slemminneskikt runt om korallen då. Några tumregler enligt mig då, det går ju att göra på många olika sätt, men jag tror man, det är bra med de här, det här breda flödet som har kommit, som ju alla har nu. Det var ju, finns väl inget annat alternativ idag än streampumpar. Och ett varierat flöde så att man får både turbulent flöde och vågflöde och så vidare. Pulsflödet som ju ger den här vågrörelsen, och någonstans kanske i den här storleksordningen ganska mycket cirkulation alltså. Betydligt mycket mer än vad man sa från början när man inte hade streampumpar. Och till sist nu lite kort då om filtreringen också, som ju är den tredje byggstenen då inom akvaristiken. Och då kan man ju säga att man har ju först såklart den mekaniska filtreringen. Vi tar bort organiska partiklar innan de går in i kvävecykeln eller fosforcykeln. Det är ju grejen med mekanisk filtrering. Man avlastar alltså de biologiska nedbrytningsprocesserna. Klassiskt med filtervärd förstås, och proteinskummare är ju tveksamt, men jag har lagt in den där som mekanisk filtrering, för det är ändå man avlägsnar organiskt material innan det bryts ner av bakterier. Käpphästen när det gäller mekanisk filtrering, det är att det fungerar ju bara så länge filtret rengörs ofta. Om man har ett mekaniskt filter så kommer det organiskt material och fastnar. Nästan omedelbart så kommer bakterierna vilja äta upp det här organiska materialet, och då frisätts ammonium som en biprodukt till det. Och i ett omoget sådant filter så finns det ju inte någon ytterligare än kanske nitrifikation direkt, och då kommer det bildas ammonium. Så att det bästa är, om det ska fungera då, det är att göra rent det här filtret ofta. Och det orkar man kanske inte, eftersom vi är lata av naturen, så man får ha någon lösning där så att välja. Här griper ju de mekaniska filterna in. Om vi går tillbaka till den här kvävecykeln då, så går de in där redan i steg ett då. Den kemiska filtreringen, den är ju väldigt specifik. Den binder ju särskilda kemiska föreningar som den är anpassad för. Ni vet ju aktivt kol som binder då lösta organiska föreningar. Och såklart vår kända då fosfatremover som finns av olika sorter som binder selektivt fritt fosfat i vattnet. Det är två käpphästar där då. Det fungerar ju bara så länge mediet inte är mättat. Och hur vet man att det är mättat? Ja, det vet man väl egentligen inte, utan jag tycker det är enklast att man byter, man använder väldigt lite och byter ofta. Då har man liksom eliminerat eller minskat risken för att det ska bli kvar för länge och inte längre fungera, eller kanske rent av läcka tillbaka. Och aktivt kol kan bara säga kort, och en del säger att jag har koppar i vattnet till exempel, jag sätter till aktivt kol. Aktivt kol binder ju inte metaller direkt, utan de binder organiska molekyler som det står där uppe. Så att först måste ju metallen bindas till en organisk molekyl, och sen kan kolet binda då, så blir en indirekt bindning där. Här går de kemiska filterna in då. Där kanske aktivt kol går in, och så fosfatremovern går in där då selektivt. Sen till sist då biologisk filtrering. Det är ju egentligen all vattenrening som åstadkoms genom bakterier. Så alla de här stegen medieras av biologisk filtrering. Så det går inte att undvika biologisk filtrering om man har yta, vilken yta som helst. Men man kan ju potentiera den så mycket som möjligt om man tror på biologisk filtrering. Och då så kan man säga att all yta då som innehåller en, så all yta blir alltså automatiskt ett biofilter. Men lite mer kontrollerade biofilter, det är ju vår levande sten. Vi har konstgjorda material, siporax, biobollar, särskilt stor area då.
Och så har vi sandkorn som ju också är en ganska stor area jämfört med volym. Så det är tre bra media då för att skapa stor bakterieyta. Min tes då, det är att jag tror att ett akvarium ska vila på biologisk filtrering och så får tekniken vara det som stöttar, inte tvärtom. Och jag tycker det finns tre skäl till det. Det ena är att biologisk filtrering jobbar dygnet runt av sig själv. Man behöver inte göra någonting själv. Det är ganska underhållsfritt. Det är till och med så att man ska låta ett biologiskt filter vara i fred så att det hinner bli stabilt. Och sen är det nog sån här självreglerande. Om belastningen ökar så reglerar så småningom bakteriemassan upp sig och blir mer effektiv. Och så följer med lite grann akvariets belastning och jämnar då ut fluktuationer i akvariet och gör att det blir jämnare. Och stabilitet är ju A och O, som ni såklart vet, i akvaristik överhuvudtaget. Den levande stenen då, den går ju in i alla de här processerna i biocykeln, men kanske inte så mycket. Den sista ringen där vill jag bara visa att man sa när levande sten kom att den var bra på denitrifikation också, alltså bryta ner nitrat, kvävgas, för den har en syrefattig kärna. Det är bara att en sten är ju en ganska kompakt sak, så att det är teoretiskt helt rätt, men det tar en stund för näringsämnen att gå igenom en sten. Så att det är inte kanske jätteeffektivt just för att mediera det sista steget. Jag läste någonstans någon artikel om tiden det tar för en kvävemolekyl att gå från stenens innersta kärna ut, och så kunde man räkna på det där och fann att det var inte så jättemycket kväve som bryts ner, men någonting är det ju naturligtvis. Konstgjorda material, de har ju oftast ingen syrefattig kärna överhuvudtaget, så de kommer ju inte fungera särskilt bra på det sista steget. Men möjligen undantag av Ciporax, som är ett ganska nytt som vi har börjat testa här då. Och det sista typen av biofilter, det som jag själv kör ganska hårt på hemma, det är ju DSB då. Och det som jag tycker bra med den är att den går in i alla stegen här. Och skälet att den gör det är att den är så tjock sandbädden, så den har både syrerika och syrefattiga zoner. Så då blir ju alla bakteriestegen tillfredsställda. Och inte minst då det sista steget som ju kräver syrefattighet då. Och det är väl huvudindikationen för en DSB att man vill få fart på det sista steget. Det är nitrifikationen. Jag har personliga då, från mig bara sammanfattande råd som jag har fungerat för mig, som går att diskutera såklart. Jag tycker att man ska likna förhållandena på ett naturligt korallliv så mycket som möjligt. Man behöver inte lyckas 100%, för här är ingen av oss klarat det. Men man strävar efter det, och då tycker jag det är samma som att man försöker hålla ganska låga näringsnivåer, men man behöver absolut inte ligga på ultralåga nivåer. Sen finns det akvarium som har lyckats med höga näringsnivåer också, så att det är inte skrivet i sten. Jag tycker det är bra med mångfald av organismer. Det kanske vi glömmer lite, vi saltvattensakvarister. Vi köper bara de finaste fiskarna och sådär, korallerna, men vi glömmer att vi ska försöka skapa ett ekosystem också där varje djur har en funktion. Och sen så tycker jag då, som jag sa innan, att biologisk filtrering bör vara huvudfiltreringen, och så tekniken en stöttning. Och med det menar jag absolut inte att man inte ska ha teknik, men jag tror inte man ska vända på det. Ja. Så ska man inte ha för bråttom. Det har jag haft många gånger själv och misslyckats varje gång i så fall. Utan låt systemet mogna sig själv, ta det väldigt lugnt. Biologin tar god tid på sig. Och jag tycker man ska vara försiktig med preparat och tillsatser om man inte har en stark indikation att använda de här preparaten. För man vet väldigt lite vad man gör. Och framförallt beror det på att för mycket spårelement, det är definitivt farligare än för lite i alla fall. För lite kanske inte heller är bra, men om man ska välja mellan de två så väljer jag för lite. Och jag tycker man ska börja med en gång med att vara noga med kalcium och KH och börja tillsätta det nästan, inte från dag ett kanske, men det förbrukas ganska snabbt. Och då är det balling eller kalkreaktor som man använder sig av då, så man inte slarvar med det. För börjar man slarva med det så kommer man i uppförsbacke och så blir det rätt svårt att kompensera upp det. Stig skriver det väldigt bra på sin hemsida, att det är bråttom, skriver du tror jag, med att tillsätta KHL-kalcium när man väl har startat. Det är bra skrivet, att det liksom gäller att komma i fas med en gång. När det gäller ekonomi, så här, snåla inte med ljus och cirkulation. Det går aldrig att trolla bort det. Det får man liksom, där ska man lägga energin. Kanske inte rent ekonomiskt om man är smart som Jörgen och hittar bra andra lösningar, men man ska ha bra kvalitet på de grejerna i alla fall. Det går inte att köpa sig till framgångar. Jag tror dyrast är absolut inte alltid bäst. Det är personen bakom spakarna. Det är
säljs svindyra proteinskummar och annat, och det är långt ifrån lösningen många gånger. Och sen tror jag man ska undvika panikåtgärder vid problem. Många problem går över av sig själv. En del problem ingår i mognadsfasen, och då går de också över av sig själv. Så man kan alltid avvakta lite. Det är lite som i mitt yrke då som kirurg. Så alltså, när det händer något patienter, så man kastar sig inte på kanske allting med en gång, utan man får se ett så kallat naturalförloppet då som händer. Men det är ju en fara. Man ska ju, det betyder inte att man ska vara passiv heller, men lite försiktighet. Skadar nog inte. När det gäller stabilitet då, så har vi ju massa prover vi kan mäta, och vi kan skicka till Triton Lab och få massa svar. Men är det ett prov som är viktigt att hålla koll på, tror jag, det är ju KH. De har ju märkt att om det svajar, då brukar det bli ganska dåligt. Och det är ganska lätt att hålla koll på det också, och lätt att korrigera. Personligen så mäter jag så här. Jag mäter KH 2 gånger i veckan, fast egentligen mäter jag ibland 2 gånger om dagen. Men det är för att jag är galen. Och, men normala människor mäter KH 2 gånger i veckan. Kalcium varannan vecka, nitrat, fosfat, magnesium, det rör sig inte lika fort. Det kan man mäta en gång i månaden då. Ja, självklart. Mm. Online, ständigt. Ja, då, jo. Nu har nog den det har i huvudet kanske. Sen det här med byta vatten, det tycker jag, alltså det är klart att om man byter med dåligt salt så blir ju vattenbytet en negativ sak. Då får man ju en sämre, ja, då blir det sämre än innan. Men förutsatt att saltet är av god kvalitet, så tycker jag att det är bra att byta vatten ibland. Det minskar en del fel, och det avlägsnar ändå sånt som faktiskt filtrerna ändå inte kan ta bort då. Men där har vi diskuterat mycket, och det finns jättefina akvarium som inte har bytt vatten på flera år. Så då är de ju väldigt väl skötta då förstås. Läs böcker, vi håller ju på mycket med våra forum, och vi tycker och tänker, och inte minst jag själv har inte alltid rätt såklart. Och böcker är ju någon form av, inte kanske, ja, det är lite mer kvalitetskontroll. Det har gått igenom, man, det är inte lika lätt att bara haspla ut så vad som helst. Så jag tycker man ska läsa riktiga böcker också. Och sen så är det väl så här att det finns fler rätt svar på samma fråga. Man ska vara kritisk och frågasätta mycket tycker jag, men man får försöka vara ödmjuk på samma gång. Ibland lyckas man, ibland lyckas man inte. Och det här är mitt egna lilla akvarium som för en vecka sedan här. Filfisken är med där, Jörgen. Ja. Det var det. Tack för mig. Frågestund här också. Jag vill bara nämna en sak om det här med pikfisken här, va? Mm. Det har gått en liten cirkus på det. Det var nämligen så att jag har alltid varit förtjust i den. Jag jobbade på universitet förut. Då hade vi en kille som hade korallakvariet där som hette Erik. Och då lyckades jag övertala honom att ha en sån pikfisk. Och mitt argument var det att jag vill få se till att ha så bra tillväxt så att du klarar den där på livrättan. Sen skulle han vara barnledig, och kom en viss väg där och ska gå in där. Det första han ser akvariet så säger han: den ska bort! Nu har han inte. Två som står till svärd och säger: du, din uppgift är att få så bra tillväxt så att den klarar dig. Och ni som har följt med svärds diskussioner om fiskar de sista 2 åren har ju sett det upp. Och sen så nu Jonas kommer också med. Ja, det är sant. Men det är så. Jag fick börja jobba med det. Ja, så övergick ju den där min... Nej, jag har inte förutfattat meningar. Det är så att vi har ju det. Ja. Och när man provat den så här så funkar det faktiskt. Min första åt ju bara korallerna. Han åt aldrig något annat. Inga koraller skadade. Tillväxten var hur bra som helst. Eller på korallerna och fisken runt och fin. Han tog, det tog 30 sekunder. Det har släppt i honom. Då skulle ni ha känt svärd på den tiden. Okej, det är okej. Ja. Men då tar vi frågor. Den har du här, ja, längst bort där. Vinstjärn, det du har, Jonas. Vad sa du? Vinstjärn, det du har på ditt tal. I DSP'n eller i visning? Ja, ja. Den är 12 cm djup, kornstorleken är 0,8 mm och den är 20 kvadratdecimeter på mina 700 liter vatten då.
Och flödet genom den, den är ju i sumpen, så det blir ju det sump, alltså returpumpens, det blir 4000 liter i timmen. Men det går ju över så, så att Espin ligger ju helt still. Ja, jag hade ett litet akvarium innan och då var det lägre flöde över den och då fick jag cyano ganska mycket i den. Så den, min Espin nu funkar bättre med lite mer flöde över. Ja, exakt. Det ska, det, jag tycker absolut att man ska ha den separat också. Mm. Separat akvarium. Jag har en extra. Jag har en extra cirkulationspump, en sån här jätteliten nano, det kan man säga, som i den här sektionen då. Pass inte den. Mm. Hur länge hade du din innan den kraschade? Det kan ha varit 3 år. Mm. Jag är inte uppe i 3 år. Prata så högt ni kan så vi får med det på inspelningen. Längst bort där. Ja, du. Ja, det är ditt svar. Ja. Mm. Är det några mer frågor? Jag tänkte bara på det här med antal mätningar du körde där, men det hänger ju lite grann på vilken mognadsfas karet är och hur mycket nya koraller man stoppar i. Förbrukningen förändras ju om man stoppar in massa nya. Ja. Ska jag upprepa frågan kanske? Hur ofta man ska mäta? Ja, det jag skrev där, det var ju det rent personligt och det är ett stabilt kar, tycker jag. Det kan ju bli väldigt annorlunda om man är i början eller det händer någonting. Absolut. Men man skulle vilja ha en kontinuerlig KU-mätning. Den dagen kommer jag bli väldigt glad. Ja, du nämnde ju att karbonaterna hade två syften. Att buffra och att bygga korall. Kan man inte få någon obalans där då? Nej, alltså som buffert så förbrukas de ju inte. Då är de ju kvar i systemet och bara slänger vätejoner fram och tillbaka och byter olika form mellan vätekarbonat, karbonat, kolsyra och sådär. Men förbrukningen, den egentliga förbrukningen, det är ju när det blir kalk. Då är de ute ur systemet för gott, om man säger så. Och det här med kalkförbrukningen 1:1 som jag sa, den är ju inte, den stämmer inte helt. Men man kan ju se på media ju en kalkreaktor ungefär hur det är fördelat och det är ju i princip exakt 1:1 och sen är det ju lite magnesium och strontium och lite sånt också, men det är ju försvinnande lite jämfört med kalcium och karbonat, så relationen 1:1 stämmer ju rätt bra i alla fall. Ja, finns det anledning att du har exakt 12 centimeter? Nej, jag bara läste på det. Jag läste så här att ju, klart, ju finare sandkorn man har, ju tunnare sandbädd kan man ju ha för att få samma syrefrihet. Så till exempel det här Miracle Mud som ju är mer lera, där räcker det ju med 5 cm, skriver de, 2 inch. Så att det är bara anpassat till sandkornstorleken egentligen. Och då läste jag bara på, hittade bara på något där. Och det har fungerat. Det är väldigt blandat. Ja, ja. Ja, det är olika storlekar på. Ja, det är okej. Mm. Och blir den för djup, tror jag, sandbädden, då blir det ju, som vi har diskuterat Lasse, då blir det ju för, det ska ju inte bli, det finns ju grader av anaerobism också, alltså grader av syrefrihet, och om redoxpotentialen går för lågt och det blir för mycket anaeroba förhållanden, då kan det nog bli svavelväte och så att det finns ju en gräns för den får inte vara för djup heller. Så det får man väl titta på sandbädden, tycker jag. Jag har inga sådana svavelvätezoner än, så att jag har nog i alla fall inte för djup sandbädd då, tror jag inte. Hur ofta fyller jag på sandbädden? Varje halvår så fyller jag på en centimeter eller två. En centimeter i halvår? Ungefär för mig. Ja, så har vi just det. Ja, just det. Fritt. Stig? Det går ju att se på en sandbädd var den syrefria zonen är.
en bit ner i sandbädden, kanske en decimeter ner, så bildas ju en svart rand eller mer eller mindre syrefilt. Sen inunder den så är det ju inte svart längre, utan där är det ju ljus. Mm. Så att det här nedbrytningsmaterialet går ju ner till vis djup. Och där har man den anaeroba nedbrytningen. Och den sker ju då kanske på en halv centimeter tjocklek i sandbädden eller någonting. Och sen inunder den så kommer ju inte in något material, för det är ju redan nedbrytet. Mm. Och då är det inte givet att det blir syrefritt inunder den delignifikationszonen. Mm. Det är ju bra att ha helglassumpar, för då får man ju möjligheten att se sandbädden i tvärsnitt så som du beskriver, och om den mår bra eller inte, så att säga. Sen tror jag, det är kort bara då med sandbädden där, jag har ett ganska hårt belastat system, och jag tror att, och då till slut så når man ju kanske en punkt när sandbädden inte riktigt kan denitrifiera så mycket som man vill. Och då, jag har ju varit lite emot att tillsätta kolkälla för mycket, för man, det är okontrollerat, men det kan ju bli en relativ kolbrist säkert i en sandbädd om man har högt belastat system. Och jag tror att jag har kommit dit än att jag behöver en liten dos kolkälla för att min DSP ska lägga in en växel till då, för jag börjar stiga i nitrat nu. Och ja. Nej, just nu kör jag ingen kolkälla, men det... Jag använder Etika. Ja, det går ju bra. Det går ju säkert bra med vilken kolkälla som helst. Jag har en, vad heter de, Rörsis Nopox har jag hemma, som jag inte öppnat på 3 år. Vi får se om jag vågar göra det snart. Då kan man ha den till något. Det blir ett nästa test. Ja, det blir nästa föreläsning här. Genève-metoden. Är det några mer frågor? Ja, volym på sand i storlek akvarium. Finns det någon matematisk? Nej, jag gick på Miracle Muds rekommendationer. Det var ju så jag började. Och det verkar hålla ganska bra i mitt akvarium. Det är alltså 20 kvadratdecimeter på 600 liter. Kan man räkna själv då. Något sånt. Du räknar inte kubik utan kvadrat. Mm. För djupet är ju, ska ju vara ungefär 12 centimeter. Så det räknar man med att man ligger där ungefär. Ja, proteinskumma är väldigt, väldigt lite, och det har gått bra hittills, för jag har tänkt att jag ska se hur mycket biofiltrarna klarar själva då. Så jag har ju en jätteliten proteinskummare som är för ett par hundra liter bara egentligen, som går 10 timmar på natten. Men vi får väl se. Än så länge går det i alla fall. Ja. Har du ett problem när du drar igång skumman igen? Nej, inte så korta avbrottstider, men jag hade ett mindre akvarium och körde proteinskummar fritt längre perioder, så fick jag det. Då skulle man ju över. Ja, exakt. Mm. Så därför gör jag så nu att jag kör varje dag en liten stund då. Eftersom det var så mycket frågor om sandbädd då, vad är liksom risken? Hur kraschar en sandbädd? Jag kan nog inte svara på det, för jag har inte haft någon krasch, men jag har bara haft den i nu är det 2,5 år tror jag. Så, och den är ju, ser ju väldigt fin ut fortfarande. Jag ser ju den genomskärning. Jag är nog inte... Ja, jag tar det nästa år när den har kraschat. Så ska jag berätta om det. Jag kanske kan komma in och testa krascher med sandbäddar. Det är att om det nollar nitraten, då bildas det svavelväte. Och det spelar ingen roll. Det är anaerob och det nollar nitrat, så har du svavelväte. Och det är de lägena som det kan krascha. Mm. Och normalt när du har remot deep sandbädd, så har du det här snabba vattnet som går över. Det innehåller det syre, och syre det oxiderar svavelvätet direkt. Men skulle du få strömavbrott, då får man vara väldigt försiktig att sätta igång sådana flöden där du har haft en sandbädd
eller haft ett yttre filter. För att då kan du ha svavelväte där. Och det kan vara så att du kan ha nitrat i ett bundet, slutet akvarium eller slutet filter. Och sedan så står det still i en timme. Ett sandfilter till exempel. Står still en timme. Och då hinner det brytas ner nitraten och sedan så kommer bakterierna att producera svavelväte. Och när du kör igång det så blåser det ut svavelväte. Så alla som kör sandfilter i stora akvarium och museum här, de vet det att har det stått 15 minuter så är det backspolning som gäller innan du kör igång. Så att det är svavelväte som är problemet. Är en krasch förstör liksom ditt samhälle? Nej, alltså det är ju samma bakterier i princip. Nu är vi lite oense om det, men i mitt sätt så är det samma bakterier i princip. Så att det är bara det att får de nitrat och det kommer igång igen så börjar de om och då blir det inte så mycket produktion av svavelväte. Ja, så ett krut mot salpeter om dagen kan aldrig ens handen krascha. Ja, blir den stående? Så länge har cirkulation runt omkring, va? Så, men blir den stående så kan den krascha. Alltså du får strömavbrott, du får ingen syresättning i vattnet ovanför eller någonting. Då kanske man ska, om man har en sån här remote, då kanske man ska ta bort det vatten som är där innan man sätter på cirkulationen. Eller låta det först utav cirkulationen gå ut. Jag jobbar idag med rätt stora anaeroba filter på en fiskodling som jag jobbar. Och där är det alltså... Än så länge har vi ingen svavelvätebildning, men vi är livrädda den dagen när det börjar gå ner för mycket i nitraten. Ja, jag har ju nästan, mitt nitrat stiger ju lite nu, så jag har inte det problemet än. Jag ligger på 2,55 nitrat. Och sen när jag stänger av DSP:n, det vill säga sumpen, när jag byter vatten och så, då har jag ju en liten cirkulationspump som alltid går. Så det är ju aldrig helt avstängt där då. Så det klarar sig en stund. Det var därför jag nämnde generat det där, för om du ska börja köra lite kolskallan. Mm. Och du har haft lite problem med cyan och grön cyan. Ja, det är borta nu. Ja. Ja. Då var det om du skulle göra kanske lite slutat på det. Ska fundera. Ni vet de här gamla typerna av sandfilter. Där man alltså sög igenom och använde själva sanden som filtreringsmaterial. De var alltså livsfarliga på det sättet att var det ett strömavbrott, det gällde sötvatten, det gällde saltvatten, och den stod för länge och så gick det igång, så kom det ut svavelväte. Det kraschade rätt många lekpar av altolantologisk kalvus för mig en gång i tiden, och när de kostade 2000 spänn styck. Så det var, men alltså det, då var det ett stopp på 2 timmar bara. Så är de här biologiska systemen, blir det stopp på dem, var väldigt försiktiga när ni startar igång dem. Hur låga nitratvärden pratar du om dem? Ja, blir det stopp så spelar det ingen roll hur lågt det är i stort sett. Eller om det är 10 ppm eller någonting sånt. Va? Men du kan få, om du har väldigt låga, om du ligger kring 0, och då kan du få en stadig produktion av svavelväte. Men så länge det är igång så oxideras det så du får aldrig ut det. Ja, då kan man ju ha en sån här strömbrytare som bryter mellan, ja. Sådana har jag till min skummare i, för att jag har en ganska full... Så du måste sätta igång? En Bubble King, en sån här stor kopp, och då är man inte hemma och det är strömavbrott, sen drar den igång igen, då kan ju skummaren skumma över. Då är det så här roligt att få det där i burken igen. Nej, men det är jag trycka på knappen och sånt koppen. Jordfelsbrytare med nollsvängsbrytare. Ja, fast det har en separat i skumman. Ja, jag har ju så. Jag har en liten cirkulationspump i DSP:n. Så att, och jag har haft avbrott, alltså medvetna avbrott på en timma, och det har inte hänt något. Jag byter vatten och så, men dels har jag lite mer nitrat så att det går inte svårt. Sen så har jag den cirkulationspumpen. Och sen, jag vet inte om det kan vara skillnad med DSP:n som är mer kompakt än om du har de här sandfilterna, att det kanske tar längre tid för den att jobba ner. Det beror på vilken belastning du har. Har du alltså väldigt hårt belastat? Men det har jag ju. Men, och det,
en timme tror jag inte är någon fara i ditt fall. Och jag inte 3 timmar är någon fara i ditt fall. Men kommer det längre upp. Så jag skulle vara försiktig i de lägena. Men en cirkulationspump är, det kan ju lösa det. Liksom. Den kan ju gå hela tiden. Vartek har ju, Ecotech har väl sådana där extra reservbackup. Det, det finns ju även de här cirkulationspumparna som är 24 volt. Och det, det kan man ju i princip bara ta en vanlig sån här dataackumulator. Alltså avgångsdrivkraft från dator. Och relativt liksom, så kan man köra om det är 24 volt. Så kan man köra, det finns ju 12 volts likströmsmotorer också. Ja. Då bryter vi och då tackar vi Jonas. Tack så mycket.